Lektion 1. Hälsosamma vanor. Jag har funderat på hur man kan upprätthålla en hälsosam balans i livet. Det är viktigt. Enkla saker som att ta pauser kan göra stor skillnad. Ja. Jag glömmer ofta bort att ta en paus från mitt arbete. Att ta korta pauser hjälper till att pigga upp sinnet och förbättra fokus. Absolut. Jag känner mig mer produktiv efter en snabb promenad. Träning är också viktigt. Det ökar energin och humöret. Jag håller med. Jag försöker få in lite träning i min dagliga rutin. Det är toppen. Vilken typ av träning tycker du om? Jag älskar att jogga på morgnarna. Det rensar mitt huvud. Jogging är ett fantastiskt val. Jag föredrar yoga för dess lugnande effekter. Yoga är underbart för flexibilitet och avslappning. Det hjälper mig också att varva ner efter en lång dag. På tal om att varva ner är det också viktigt att få tillräckligt med sömn. Ja. Kvalitetssömn kan förbättra den allmänna hälsan och fokus. Jag mår alltid bättre när jag har sovit gott om natten. Sömn är kroppens sätt att ladda om. Så, vilka andra tips har du för att upprätthålla en hälsosam livsstil? Att hålla sig hydrerad är också viktigt. Vatten hjälper till att hålla energinivåerna uppe. Det är en bra poäng. Jag glömmer ibland att dricka tillräckligt med vatten. Det händer. Att ställa in påminnelser kan vara bra. Det ska jag definitivt prova. Här gäller det att anamma hälsosamma vanor. Lektion 2. Drömdestinationer. Har du någonsin varit i Ubud på Bali? Nej, det har jag inte. Jag har hört att det är vackert, särskilt risfälten. Ja, de är fantastiska. De frodigt gröna terrasserna är hisnande. Den fridfulla atmosfären låter fantastisk. Jag kan nästan föreställa mig den. Det känns verkligen som ett paradis. Man kan höra lövens mjuka prasslande. Det låter så fridfullt. Jag skulle gärna vilja koppla av där. Du borde definitivt kolla in det. Det finns också många konstgallerier. Konstgallerier. Jag tycker om att utforska lokal konst och kultur. Ubud är känt som Balis kulturella hjärta. Du kommer att älska det. Jag kan tänka mig att vandra runt på marknader och upptäcka unika föremål. Precis. Och maten är också otrolig. Jag har hört så mycket om balinesisk mat. Vilken är din favoriträtt? Jag älskar verkligen nasi goreng. Det är en smakrik stekt risrätt. Det låter gott. Jag måste prova det när jag kommer på besök. Och glöm inte att prova lite färskt kokosvatten. Det är uppfriskande. Jag ska lägga till det på min lista. Några tips för ett besök. Ta dig definitivt tid att besöka templen. De är vackra och fridfulla. Jag älskar att utforska historiska platser. Det berikar reseupplevelsen.
Du kommer att få en oförglömlig tid i Ubud. Jag kan knappt vänta. Tack för de fantastiska rekommendationerna. Här är framtida äventyr och upptäckter av nya platser. Lektion 3. Vekekenresa. Jag kan knappt vänta på vår stugsemester. Det kommer att bli perfekt. Absolut. Jag ska packa några böcker också. Det är en jättebra idé. Det ska bli skönt att koppla av och läsa i den fridfulla omgivningen. Precis. Det finns inget som en bra bok vid brasan. Har du några specifika böcker i åtanke? Jag funderar på att ta med mig den där romanen du rekommenderade. Den om den mystiska ön. Du kommer att älska den. Jag hoppas det. Jag gillar berättelser med vändningar. Jag tar också med mig min favoritresetidning. Den kanske inspirerar vår nästa resa. Det låter kul. Vi kan planera våra framtida äventyr medan vi är där. Tycker du att vi borde ta med några spel för underhållning? Ja. Ett brädspel skulle vara perfekt för mysiga kvällar. Jag har en klassisk som vi kan spela. Den framkallar alltid skratt. Jag är exalterad. Spel och böcker kommer att göra det till en underbar tid. Och glöm inte snacksen. Vi behöver massor av godsaker. Självklart. Jag tar med mig popcorn och choklad. Perfekt. Vi ska ha vår egen lilla filmkväll i stugan. Det här ser ut att bli en oförglömlig helg. Ja, verkligen. Här väntar avkoppling och trevligt sällskap. Lektion 4. Händelsarv. Visste du att Händel återvände till London i augusti 1742? Det gjorde jag inte. Vad förberedde han sig för just då? Han förberedde oratoriet till sitt berömda verk Messias. Ja, Messias. Det är en av hans mest berömda kompositioner. Precis. Musiken är kraftfull och djupt gripande. Jag förstår varför det berör så många. Vad inspirerade honom att skriva det? Händel ville skapa något som skulle lyfta människors humör. Det är en ädel avsikt. Stötte han på några utmaningar när han komponerade? Ja. Han var tvungen att övervinna ekonomiska svårigheter och kritik. Det är imponerande hur han höll ut trots dessa motgångar. Sannerligen. Hans hängivenhet till sitt hantverk är inspirerande. När var den första föreställningen av Messia? Den första föreställningen ägde rum i Dublin 1742, innan den kom till London. Det är intressant. Hur var mottagandet i London? Londonpubliken var inledningsvis osäker, men det blev så småningom en stor succé. Det är fantastiskt hur tiden kan förändra uppfattningen om konst. Absolut. Händels verk fortsätter att framföras över hela världen. Jag skulle gärna vilja gå på en föreställning av Messia en dag.
Det borde du. Upplevelsen av livemusik är verkligen magisk. Här är ett sätt att fira arvet efter stora kompositörer som Händel. Skål för det. Låt oss fortsätta utforska musikens värld tillsammans. Lektion 5. Effektiva studievanor. Jag gör ett schema för att planera studietillfällen för varje ämne. Det låter som en jättebra idé. Hur organiserar du din tid? Jag tilldelar specifika block för varje ämne baserat på dess svårighetsgrad. Det är smart. Har du även pauser i ditt schema? Ja. Jag tar alltid korta pauser för att pigga upp tankarna. Hur långa är dina pauser vanligtvis? Jag tar ungefär 5 till 10 minuter efter varje timmes studier. Det verkar rimligt. Jag tappar ofta fokus om jag pluggar för länge. Precis. Korta pauser kan hjälpa till att upprätthålla koncentrationen. Har du några tips för att hålla motivationen uppe under studiepass? Att sätta upp små mål kan vara väldigt motiverande. Det ger en känsla av prestation. Det är en bra strategi. Jag borde börja göra det. Att studera med en vän kan också göra det roligare. Jag håller med. Det hjälper att diskutera ämnen och fråga varandra. Dessutom kan det göra att studierna känns mindre isolerande. Hur väljer man vilka ämnen man ska läsa först? Jag börjar med de ämnen jag tycker är mest utmanande. På så sätt tar jag mig an dem när jag har lite mer att tänka på. Det låter rimligt. Jag brukar börja med de lättare ämnena för att bygga upp självförtroendet. Båda metoderna har sina fördelar. Det beror på personlig preferens. Jag ska testa din metod till nästa studietillfälle. Här gäller det att studera effektivt och klara våra prov. Lektion 6. Planera en dagsutflykt. Jag är glad att höra att bussarna kommer var 15:e minut under dagen. Ja. Det betyder att vi kommer att ha gott om tid att utforska festivalen. Precis. Vi behöver inte stressa alls. Vad är du mest spänd på att se på festivalen? Jag ser fram emot matstånden. Jag har hört att de har fantastisk gatumat. Maten är alltid en höjdpunkt. Jag kan inte vänta med att prova de lokala delikatesserna. Och det kommer att finnas livemusik också. Jag älskar att upptäcka nya band. Det låter härligt. Musik bidrar alltid till den festliga stämningen. Tycker du att vi borde göra en lista över saker vi vill göra? Det är en smart idé. Det kommer att hjälpa oss att hålla oss organiserade. Kanske kan vi börja med maten och sedan kolla in hantverken. Ja. Jag vill också besöka konstutställningarna. De borde vara inspirerande. Toppen. Och vi borde avsätta lite tid för spontana äventyr. Absolut. Ibland är de bästa ögonblicken oplanerade. På tal om oplanerat, tror du att vi kommer att stöta på någon vi känner? Det är mycket möjligt.
Den här festivalen lockar många människor. Jag skulle inte bli förvånad om vi ser några vänner där. Det skulle vara kul. Skål för en dag full av spänning. Skål för det. Låt oss njuta av vår tid på festivalen. Lektion 7. Upptäckten av Burgess-skiffern. Visste du att Burgess Shale innehåller ett av världens viktigaste fynd av mjuka marina varelser? Det gjorde jag inte. Det låter fascinerande. Vilken ålder är dessa fossiler från? De dateras tillbaka till den mellersta kambriumperioden. Det är en avgörande tid i livets historia. Det är otroligt. Mjukkroppiga organismer är vanligtvis sällsynta i fossilfynden. Precis. Bevarandet av dessa fossiler ger en unik inblick i forntida ekosystem. Vilka slags varelser har upptäckts där? Många bizarra och underbara arter, inklusive några som är helt olikt allt vi ser idag. Jag älskar idén att utforska de forntida haven genom dessa fossil. Ja. Några av dem hade ovanliga kroppsbyggnader som utmanar vår förståelse av evolutionen. Det måste vara spännande för paleontologer att studera sådana unika exemplar. Det är det verkligen. Burgess-skiffern har förändrat hur vi ser på tidigt liv på jorden. Jag undrar om vi någonsin kommer att upptäcka mer om de där forntida marina miljöerna. Det är det fina med vetenskap. Det finns alltid mer att lära sig. Jag är inspirerad att läsa mer om paleontologi nu. Det borde du. Det öppnar upp en hel värld av upptäckter. Här är det dags att utforska mysterierna i vår planets förflutna. Skål för det. Låt oss fortsätta vår resa genom utställningarna. Lektion 8. Humanitärt engagemang. Innan vi deltar i ett humanitärt insats lovar jag att följa en uppförandekod. Ja. Den koden är avgörande för att säkerställa att vi agerar etiskt och respektfullt. Vad tycker du är den viktigaste delen av den koden? Jag anser att principen om respekt för lokalsamhället är avgörande. Absolut. Att förstå deras kultur och behov är avgörande. Vi måste lyssna och vara öppna för deras perspektiv. Precis. Det handlar om att stödja dem, inte att påtvinga oss våra idéer. Jag tycker också att integritet är viktigt. Vi bör alltid vara ärliga i våra handlingar. Ja. Transparens bygger förtroende mellan oss och samhället. Hur är det med lagarbete? Det är också en stor del av vårt uppdrag. Definitivt. Att arbeta tillsammans kommer att hjälpa oss att uppnå våra mål effektivt. Och det kan göra upplevelsen ännu roligare. Sant. Gemensamma utmaningar leder ofta till starkare band. Jag är exalterad över att träffa nya människor och lära mig av dem. Jag med. Det här uppdraget kommer att vara en fantastisk möjlighet till utveckling. Här gäller det att göra en positiv skillnad samtidigt som man följer vår kod. Skål för det. Låt oss förbereda oss väl och få ut det mesta av denna upplevelse.
Lektion 9. Utforska psykologi. Jag har hört att du funderar på ett program med inriktning mot klinisk psykologi. Ja, det stämmer. Jag tror att det är ett bra val för mina karriärmål. Det låter som ett givande område. Planerar du att specialisera dig inom något specifikt område? Jag funderar på att specialisera mig inom barnpsykologi. Jag tycker det är fascinerande. Det är fantastiskt. Att arbeta med barn kan vara väldigt betydelsefullt. Jag håller med. Att hjälpa barn att hantera sina känslor är viktigt. Har du någon erfarenhet av att arbeta med barn? Jag var volontär på ett sommarläger förra året. Det var en fantastisk möjlighet att lära mig. Det låter fantastiskt. Vad uppskattade du mest med det? Jag älskade att se hur barn uttrycker sig. Deras kreativitet är inspirerande. Barn har så unika perspektiv på världen. Precis. Jag vill hjälpa dem att känna sig förstådda och stöttade. Har du funderat på några specifika tekniker du skulle vilja använda? Jag är intresserad av lekterapi. Det gör det möjligt för barn att kommunicera genom lek. Det är ett briljant tillvägagångssätt. Det kan vara mycket effektivt. Tack. Jag tror att det kan skapa en trygg plats för dem. Vilka är dina nästa steg i att fortsätta med denna specialisering? Jag planerar att läsa fler kurser och söka praktikplatser inom detta område. Det låter som en gedigen plan. Jag är säker på att du kommer att lyckas. Här är det dags att utforska våra passioner och göra skillnad. Skål för det. Låt oss fortsätta stötta varandra på våra resor. Lektion 10. Glädjen med charader. Har du någonsin spelat charader? Ja, jag älskar det. Spelar du det ofta? Jag försöker. Det är ett så roligt sätt att umgås med vänner. Absolut. Du spelar upp ett ord eller en fras utan att säga något, och andra gissar. Precis. Utmaningen är att förmedla ordet genom gester. Jag blir alltid överdramatisk när jag spelar. Det gör det ännu roligare. Har du ett favoritord att dramatisera? Jag tycker om att spela djur. De är ofta lätta och roliga att härma. Djur är fantastiska. Jag låtsades en gång vara en pingvin och alla skrattade. Det låter jättekul. Jag kan föreställa mig vaggandet. Hur är det med dig? Vilket var ditt bästa charadögonblick? Jag spelade en gång att flyga drake, och alla gissade det direkt. Det är imponerande. Timing är allt i charader. Det är det verkligen. Ibland fungerar de enklaste åtgärderna bäst. Sant. Föredrar du att spela med en stor eller en liten grupp? Jag tycker om båda, men en stor grupp ökar spänningen. Jag håller med. Energin i en större grupp är smittsam. Ska vi se vem som kan gissa flest ord ikväll?
Utmaning accepterad. Må den bästa skådespelaren vinna. Lektion 11. Den digitala diskussionen. Har du hört talas om den kommande paneldiskussionen om digitala trender? Ja, det har jag. Det verkar vara ett evenemang man inte får missa. Jag håller helt med. De ämnen som diskuteras är högst relevanta idag. Vilka specifika trender kommer de att täcka? De kommer att ta upp artificiell intelligens, sociala medier och framväxande teknologier. Det är avgörande områden i vår digitala tidsålder. Hur kan man dra nytta av att delta? Deltagarna kommer att få insikter direkt från branschexperter. Det låter lärorikt. Att lära sig av de bästa är alltid fördelaktigt. Dessutom kommer det att finnas möjligheter att nätverka med likasinnade personer. Nätverkande kan leda till spännande samarbeten. Absolut. Kontakter som skapas idag kan leda till framtida projekt. Det är som att så frön för morgondagens tillväxt. Precis. Dessutom kommer den interaktiva frågestunden att vara engagerande. Jag uppskattar när publiken kan interagera direkt med talarna. Det gör att diskussionen känns mer personlig och dynamisk. Vad ser du mest fram emot? Jag är ivrig att höra förutsägelser om teknikens framtid. Förutsägelser kan vara både spännande och skrämmande, eller hur? Ja, det är fascinerande att se hur snabbt saker och ting utvecklas. Paneldiskussionen kan ge klarhet i kommande utmaningar. Ja, att förstå utmaningar är avgörande för förberedelserna. Jag tror att det här evenemanget kommer att inspirera många deltagare. Inspiration är avgörande i det ständigt föränderliga digitala landskapet. Kommer du att anteckna under diskussionen? Självklart. Jag planerar att fånga alla värdefulla insikter. Det är en bra strategi. Det kommer att hjälpa till att behålla informationen. Dessutom kommer det att gynna andra att dela dessa insikter efteråt. Absolut. Delad kunskap är mångfaldigad kunskap. Jag kan knappt vänta på evenemanget. Det här kommer att bli en minnesvärd upplevelse. Lektion 12. Kartläggningsäventyr. Jag kan inte komma ihåg namnet på den där charmiga lilla staden vi pratade om. Jag förstår hur det kan hända. Det är frustrerande, eller hur? Mycket riktigt. Men jag kan visa dig platsen på en karta om du vill. Det vore underbart. Kartor kan vara så hjälpsamma i dessa situationer. Här är den. Den här markerade platsen är där staden borde ligga. Ja, jag ser det. Det ligger precis vid floden, eller hur? Precis. Utsikten måste vara ganska pittoresk därifrån. Jag kan bara föreställa mig det vackra landskapet. Har du besökt den staden förut? Ja, det gjorde jag. Jag minns de pittoreska små butikerna och den vänliga lokalbefolkningen. Det låter härligt.
Vad mer minns du om det? Det fanns ett underbart café som serverade de bästa bakverken. Bakverk låter lockande. Jag skulle gärna vilja prova några. Du skulle inte bli besviken. De var helt enkelt gudomliga. Nu är jag ännu mer ivrig att besöka. Vad finns mer i närheten? Det finns en vacker park där folk ofta har picknick. En picknick i parken låter som den perfekta planen. Det är det verkligen. Vi kan ta med våra favoritsnacks. Jag ska laga en läcker smörgås och lite frukt. Och jag kan ta med drycker så att vi kan hålla oss uppfriskade. Utmärkt. Den här resan ser ut att bli riktigt trevlig. Jag kan knappt vänta med att utforska staden med dig. Inte jag heller. Det kommer att bli ett minnesvärt äventyr, helt klart. Låt oss slutföra våra planer och genomföra den här resan. Lektion 13. Att omfamna förändring. Jag tror att de första 5 åren av min vistelse i Kanada var de mest utmanande. Jag kan förstå det. Att flytta till ett nytt land kan vara ganska överväldigande, eller hur? Absolut. Allt kändes annorlunda, från vädret till kulturen. Ja, jag upplevde liknande känslor när jag flyttade hit. Vad var det svåraste för dig? Jag hade svårt med språket i början. Det var frustrerande att kommunicera. Språkbarriärer kan vara skrämmande. Hur övervann du den utmaningen? Jag tog språkkurser och övade med vänner. Det hjälpte oerhört mycket. Det är ett utmärkt tillvägagångssätt. Immersion kan verkligen göra underverk. Det gör det verkligen. Jag lärde mig också mycket av att titta på film och läsa böcker. Det är en smart metod. Underhållning kan vara en utmärkt lärare. Ja. Förutom språket var det ytterligare en utmaning att anpassa sig till vädret. De kalla vintrarna kan vara en riktig chock för nykomlingar. Ja, jag minns min första vinter. Jag var inte beredd på snön. Jag kan relatera. Jag trodde jag skulle stelna till i samma ögonblick som jag klev ut. Men med tiden började jag älska vintersport. Skidåkning blev min nya passion. Det låter spännande. Jag tycker om att åka skridskor under vintermånaderna. Vintern kan vara rolig när man väl omfamnar den. Hur är det med kulturskillnaderna? Det tog tid att förstå dem. Att fira lokala högtider var lärorikt. Ja. Jag tyckte att evenemang i samhället var ett fantastiskt sätt att få kontakt. Att bygga vänskaper gjorde hela skillnaden, eller hur? Absolut. Vänner kan få vilken plats som helst att känna som hemma. Nu när jag ser tillbaka tror jag att de åren format mig på ett positivt sätt. Jag känner likadant. Utmaningar leder ofta till personlig utveckling. Ja. Ett bättre liv kommer ofta av att övervinna hinder. Skål för att omfamna förändring och hitta vår väg i detta vackra land.
Lektion 14. Att engagera sig i demokrati. Det är viktigt att medborgarna är välinformerade om sina rättigheter och skyldigheter. Jag håller helt med. Kunskap är grunden för en sund demokrati. Vad tycker du är det bästa sättet att hålla sig informerad? Tycker du inte att det är en bra början att läsa pålitliga nyhetskällor? Absolut. Man bör dock också beakta olika perspektiv. Ja, det är viktigt att förstå olika synvinklar. Att delta i samhällsmöten kan också ge värdefulla insikter. Det är ett utmärkt förslag. Att engagera sig i lokala frågor är avgörande. Och det ger individer möjlighet att uttrycka sina åsikter effektivt. Precis. Aktivt deltagande kan leda till meningsfull förändring. På tal om deltagande, har du registrerat dig för att rösta? Det har jag. Att rösta är ett grundläggande sätt att uttrycka sina åsikter. Det är det verkligen. Varje röst bidrar till den större bilden. Dessutom är det möjlighet att stödja kandidater som delar våra värderingar. Ja visst. Vilka frågor är viktigast för dig i det här valet? Jag är särskilt bekymrad över utbildnings- och sjukvårdspolitiken. Det är kritiska områden som påverkar alla. Ja, och informerad röstning kan bidra till att forma den politiken. Vad sägs om att delta i debatter? De kan vara ganska lärorika, tycker du? Absolut. Debatter avslöjar kandidaternas ståndpunkter och tankeprocesser. Dessutom framhäver de ofta skillnaderna i sina tillvägagångssätt. Precis. Det är ett utmärkt sätt att bedöma vem som verkligen representerar våra intressen. Jag tror att diskussioner som dessa förbereder oss för att fatta välgrundade beslut. Ja, och det främjar en kultur av medborgerligt ansvar. Låt oss uppmuntra våra vänner att också engagera sig. Det är en fantastisk idé. Ju fler röster, desto bättre demokrati. Tillsammans kan vi skapa en gemenskap som värdesätter delaktighet. Och det leder i slutändan till en starkare och mer levande demokrati. Jag är exalterad över vilken skillnad vi kan göra. Lektion 15. Nya vanor för lycka. Jag måste säga att jag har börjat gå ut och promenera i parken nyligen. Det låter härligt. Hur har den upplevelsen varit för dig? Det är uppfriskande. Den friska luften och naturen lyfter verkligen mitt humör. Jag kan tänka mig det. Det är något rogivande med att vara utomhus. Ja, och jag har också börjat läsa innan jag går och lägger mig. Läsning är ett underbart sätt att varva ner. Vad har du läst? Jag har njutit av en deckare. Spänningen håller mig fängslad. Mysterier är spännande. Har du svårt att lägga ifrån dig boken? Tvärtom. Jag tappar ofta tidsuppfattningen när jag läser. Det är tecknet på en bra bok. Hur känner du dig efter dessa nya vanor?
Jag känner mig mer avslappnad och redo att sova. Det har varit fördelaktigt. Det borde jag prova. Jag scrollar ofta igenom telefonen på natten. Det kan störa din sömn, du vet. Att läsa är mycket hälsosammare. Du har rätt. Jag ska börja läsa istället. Du kommer inte ångra dig. Det är något magiskt med en bra berättelse. Jag håller med. Har du upptäckt några favoritplatser i parken? Ja, det finns en lugn vrå med en vacker utsikt över sjön. Det låter förtrollande. Jag skulle gärna vilja se den platsen. Jag kan visa dig nästa gång. Det är perfekt för reflektion. Det skulle jag uppskatta. Naturen har ett sätt att inspirera oss. Det är verkligen fantastiskt hur enkla vanor kan förändra våra liv. Jag ser fram emot att införliva dessa vanor i min rutin. Tillsammans kan vi motivera varandra att hålla oss på rätt spår. Lektion 16. Hoppets kraft. Jag tror att en av grundpelarna i våra liv är hopp. Absolut. Hopp kan vara ett ledstjärna i mörka tider. Ja. Även om vi har den minsta lilla marginal av hopp kan det göra skillnad. Det är så sant. Hopp ger oss styrkan att hålla ut. Det är som ett litet frö som kan växa till något vackert. Jag håller helt med. Vilka är några exempel på hopp i ditt liv? Jag minns när jag stod inför en utmanande situation på jobbet. Vad hände? Jag kände mig överväldigad, men hoppet höll mig fokuserad på att hitta lösningar. Det är inspirerande. Hopp kan förändra vårt tankesätt. Precis. Det uppmuntrar oss att fortsätta framåt. Har du också upplevt hopp under svåra tider? Ja, sannoliken. Under svåra personliga stunder har hoppet varit mitt ankare. Det är kraftfullt. Hur odlar du hopp i ditt liv? Jag fokuserar på positiva affirmationer och omger mig med stödjande människor. Det är ett bra tillvägagångssätt. Positiv energi kan vara smittsam. Ja. Jag finner också inspiration i berättelser om motståndskraft. Berättelser om andra som övervinner motgångar kan tända vårt eget hopp. De påminner oss om att vi inte är ensamma i våra kamper. Och det hoppet kan leda till extraordinära resultat. Precis. Det ger näring åt våra drömmar och ambitioner. Vilka drömmar håller du fast vid som ger dig hopp? Jag strävar efter att resa världen runt och uppleva nya kulturer. Det låter underbart. Resor kan öppna våra sinnen och hjärtan. Hur är det med dig? Vilka drömmar inspirerar dig att hoppas? Jag drömmer om att starta mitt eget företag och göra skillnad. Det är en ädel dröm. Din passion kommer säkerligen att lysa igenom. Tack. Med hoppet som vägledning tror jag att jag kan uppnå det.
Tillsammans, låt oss omfamna hoppet och följa våra drömmar.